Jag har själv ett väldigt stort hjärta för församling och tror att det är en väldigt stark och viktig del av våra liv och viktig för oss. En plats och en gemenskap där vi lever som en hel kropp, där vi tillåter varandra att vara olika och att vara lika. Där vi inte konkurrerar mot varandra utan älskar att se varandra växa och blomma. Där vi bär varandras bördor. Där vi inte är rädda för svåra samtal, tvivel, brottningskamper eller oliktänkande. Där vi vågar skapa utrymme för varandra att få växa och göra fel. Där det är högt i tak, där vi älskar varandra och där efterföljelsen av Jesus märks av. Men det kan också vara svårt att vara församling. Men idag vill jag ändå försöka uppmuntra och peppa er lite grann till att fortsätta vara församling. Och kanske även uppmuntra och peppa mig själv. Jag tror vi behöver göra det ibland, påminna oss om vad församlingen är och varför den är viktig för oss. Att peppa och uppmuntra er att fortsätta vara församling och leva i den och av den. Och så vill jag dela lite av vad församlingen har betytt för mig i mitt eget liv. Jag tänker att vi kan börja med att läsa den bibeltext som jag tänkte att jag skulle utgå ifrån idag. Och det är en del ur bergspredikan i Matteus evangeliet. Det är precis i början som Matteus evangeliet kapitel 5 och vers 1-16. Matteus evangeliet 5 och vers 1-16. Och jag läser Svenska folkbibelns översättning. När Jesus såg folkskarorna gick han upp på berget. Han satte sig ner och hans lärjungar kom fram till honom. Då började han tala och undervisa dem. Saliga är de fattiga i anden. De tillhör himmelriket. Saliga är de som sörjer. De ska bli tröstade. Saliga är de ödmjuka. De ska ärva jorden. Saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet. De ska bli mättade. Saliga är de barmhärtiga. De ska få barmhärtighet. Saliga är de renhjärtade. De ska se Gud. Saliga är de som skapar frid. De ska kallas Guds barn. Saliga är de som blir förföljda för rättfärdighetens skull. De tillhör himmelriket. Saliga är ni när människor hånar och förföljer er, ljuger och säger allt ont om er för min skull. Gläd er och jubla, till er lön är stor i himmelen. På samma sätt förföljde man profeterna för er. Ni är jordens salt. Men om saltet förlorar sin sälta, hur ska man då göra det salt igen? Det duger bara till att kastas ut och trampas ner av människor. Ni är världens ljus. Inte kan en stad döljas som ligger på ett berg. Inte heller tänder man ett ljus och sätter det under skäppan, utan man tänder det på ljushållaren så att det lyser för alla i huset. Låt på samma sätt ert ljus lysa för människorna, så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himmelen. Tack Jesus för ditt ord. Tack att du talar till oss idag, Herre. Jag ber att vi ska få höra dig tala idag. Vi ska få vara lyhörda för din ande. Och för vart du leder, vart din vind blåser. Välsigna var och en som är med här idag och som lyssnar med på radio eller sitter här i rummet. Kom helig ande och välsigna vår gemenskap. Amen. Så vi är precis i början av bergspredikan. Och det står i vers 1 att Jesu lärjungar kom fram till honom
Och då börjar Jesus tala och undervisa dem. Han verkar alltså i första hand tilltala sina lärjungar, de som då också som vi då, som är här samlade idag, som också är lärjungar, som också valt frälsningens väg för våra liv, som tydligt valt att följa Jesus, lägga sina liv i hans händer och som vill göra hans vilja. Saligprisningarna vänder lärjungars blick inåt på deras egna liv och på deras hjärtan. Det är där lärjungaskapet har sin början. Och Jesus utmanar oss, tror jag, att rannsaka oss själva lite grann. Jag upplever att det som beskrivs är mycket ett mjukt och ödmjukt hjärta. Ett hjärta som söker andras bästa, som söker Guds vilja. Och det är det Jesus utmanar oss till, tror jag också, i våran efterföljelse. Att saliga är de fattiga i anden, de som sörjer, de ödmjuka, de som hungrar och törstar efter rättfärdighet, de barmhärtiga, de renhjärtade, de som skapar frid eller fred, eller frid och fred. Det här är utmanande sätt att leva. Så Jesus börjar där. Han börjar med att vända blicken inåt. Att vi ska rannsaka oss och våra tankar. För där är språngbrädan för lärjungaskapet. Men vad händer sen? Jesus stannar inte där. Han vill inte förespråka någon självcentrerad eller sekteristisk fromhet som bara liksom sker inom oss, utan Jesus vänder snabbt också blicken utåt. Från lärjungarna själva, från oss själva i vers 13. Och tänker vi efter, ju för sig, så handlar ju också saligprisningarna mycket om hur vi ska förhålla oss till varandra, även om det är liksom en självrannsakan. Men för det står ju inte salig är den som når en inre frid i sitt inre. Utan det står salig är den som skapar fred. Alltså något som sker också utanför mig själv och påverkar andra lika mycket som mig. Han förklarar också vidare där i vers 13 att det är för jordens och världens skull, för alla människor, som budskapet om evangelium och efterföljelsen är till för. Och det är för hela mänsklighetens skull som Jesus vill rusta sina lärjungar. Inte bara för deras egen, utan för allas skull. På samma sätt som han vill rusta oss och utmana oss idag, tror jag. Och jag tycker det står så vackert beskrivet när Jesus säger: ni är jordens salt och ni är världens ljus. Så hoppfullt. Tänk att vi tillsammans är ljus och salt. Och i den grekiska texten så är just ni är väldigt starkt betonat. Som att det skulle kunna stå: det är ni som är. Det är ni som är jordens salt och ljus. Det kan ingen annan vara, utan det är ni som är. Det är bara vi som kan vara det, vi som följer Jesus. Och med salt så hänvisar Jesus till hur salt användes för att förhindra förruttnelse i till exempel kött, och man liksom konserverade mat och sånt där. Så det liksom, det hindrar förruttnelsen, det hindrar förstörelse och att saker ska brytas ner, utan det håller saker fräscht, kan man säga. Så lika oumbärligt som saltets närvaro var för mat är lärjungarnas närvaro oumbärlig för alla människor på jorden. Och när Jesus talar om lärjungarna som världens ljus så finns det två bilder. Och den ena är att det inte går att dölja det faktum att man bär på Guds ljus.
Lika lite som det går att dölja en stad som ligger uppe på ett berg. Det går liksom inte. Det finns där. Och det lyser och det märks. Och det kommer synas mils långt ifrån. Och den andra bilden är den av en tänd oljelampa. Att den ska inte sättas under skepparen som var ett slags sädesmått. Där ljuset snart kommer kvävas eller slockna. Och det är också lite absurt att man skulle vilja göra så. Så det är lite, Jesus säger det också, att så gör man ju inte. Man gömmer ju inte ljuset under skepparen. Utan man hänger ju upp ljuset så att alla i huset kan se. Ljuset ska sättas på en hållare så att alla kan se. En verklig lärjunge kan inte undvika att låta sitt ljus lysa för alla människor genom att göra goda gärningar. Som det står i vers 16. Att låt på samma sätt ert ljus lysa för människorna så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himmelen. Det är så Gud blir synlig i oss. Och de här goda gärningarna är till för alla människor. Och här pratar vi om goda gärningar gjorda i Guds kraft och med hans kärlek som drivkraft på ett sätt som beskrivs i saligprisningarna. Alltså inte på ett sätt där jag själv får belöningen nödvändigtvis eller där jag själv ser bra ut. Eller jag gör bra saker för att prestera, som att det är en prestation som jag måste klara av. Det är inte heller så Jesus menar. Utan det är på ett sätt där vi gör det för andras skull. För att kärleken inom oss driver oss till att göra det. Det är Guds kraft, det är Guds kärlek som driver oss. Och så söker vi belöningen och får förgärningen hos Gud. Drivna av hans kärlek. Här tycker jag mig också ana lite av det här församlingsperspektivet som jag tänkte vi skulle komma in på lite mer nu då. I Johannes 13 och 34-35 så står det: ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska ni också älska varandra. Om ni har kärlek till varandra ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Jesus menar att vi ska älska varandra så som han har älskat oss. Och att det är så alla kommer se att vi är hans lärjungar. Det är kärleken som är ljuset som ska lysa så att alla ser. Och det innefattar att vi i församlingen också älskar varandra och andra. Det börjar här. Och det här är en skatt för oss. Absolut, eller hur? Jag tänkte att jag skulle dela på tal om det, som man säger. Ett vittnesbörd lite grann från mitt eget liv. Där jag har fått uppleva vad en församling kan få betyda när livet bjuder på svårigheter och mörker som det gärna gör emellanåt. Jag har två barn som jag nämnde tidigare. Efter förlossningen av mitt första barn, alltså när vi hade fått vårt första barn precis där, så drabbades jag delvis av en del förlossningsskador. Så fick en lite svår återhämtning av det. Men också fick jag en så kallad förlossningsdepression. Och det kan innebära många olika saker. Men för mig så blev det jag fick väldigt mycket ångest. Jag hade väldigt svårt att hantera den nya tillvaron av att vara mamma och vad det innebär. Jag var väldigt, väldigt, väldigt orolig för allt. För mitt barn och för min framtid. Och liksom det blev väldigt
överväldigande av känslor och tankar och saker som gjorde att jag klarade inte av det helt enkelt att hantera det. Så att då blev det mycket ångest och panikångest och jag blev väldigt begränsad. Och jag kunde inte göra så mycket. Jag kunde inte hjälpa till så mycket. Jag kunde amma barnet och sådär. För det hörde jag att det var bra att göra. Men jag hade inte så mycket lust till någonting, utan det blev väldigt mycket. Min man fick ta väldigt mycket av allt det vardagliga. Så. Och vi bodde då, jag och min man, i Örebro. Och pluggade där, eller studerade. Och det betydde att vi var båda två väldigt långt bort ifrån vår biologiska familj. Så vi hade, man kan tänka sig då att vi inte hade så mycket skyddsnät omkring oss. Men det jag gjorde till slut i panik och i frustration, det var att jag skickade ut ett sms till några av våra närmsta vänner i församlingen som vi var med i då. Och bara sa sådär, nu är det inte mycket som går bra. Kan ni hjälpa oss på något sätt? Kanske till exempel, jag vet inte, kan någon bara komma och laga mat någon gång kanske? Eller någonting sådär, för att vardagen blir väldigt tuff att klara av. De här små sakerna som att få i sig mat eller laga mat. Det var liksom, allt var svårt. Så då skickade jag ut ett sms och bad om hjälp och jag bad om förbön. Och de svarade väldigt snabbt med att de hade då mobiliserat en matlagningskedja i församlingen. Så de hade styrt upp en slags en lista, ett schema där folk fick skriva upp sig. Och det resulterade i att vi fick mat levererat hem till oss i, jag tror det var nästan 2 månader fick vi mat levererad hem. Och det slutade egentligen bara för att vi sa att nu behöver ni inte komma mer för att vi har frysen full. Vi hinner inte äta all mat. Och det var så tacksamt. Det var så att vi, min man kanske framförallt, jag hade ganska svårt att äta, men min man ville ju gärna äta. Så att det blir så satt och grät när vi skulle äta. För att det var, ja. Och det kan ju verka litet, men det var ju inte det för oss. För det hjälpte oss, det blev en hjälp till helande och det blev en hjälp att orka. Och det var också ett sätt där vi fick känna ett sånt otroligt stöd och en sån kärlek ifrån människor runt omkring oss. Så våra vänner tyckte liksom att nej, men det här var inte så jobbigt. Men vi, för oss var det verkligen en det blev avgörande för hur vi skulle må. Så där visade församlingen verkligen vilken skatt det är. Att när vi får bära varandras bördor, när vi får stötta varandra. Och jag är bara glad att jag fick vara mottagare av den nåden och den kärleken. Men församlingen kan ju också då, det kan ju också vara en börda om man står där på andra sidan av det här. Det är ju enklare att låta bli. Det är enklare att bara leva för sig själv. Det är enklare att se förbi behov och bara vilja tycka och tänka som jag själv vill utan att tvingas slipas mot andra. Och våra vänner hade haft det lättare om de hade sluppit laga mat till oss. Och det är ibland lättare att blunda för människor i nöd. Eller den som vi tycker är svår och krånglig. Eller de som kanske bara kommer nya in i vår gemenskap. Som vi behöver släppa in i våra liv och in i våra hjärtan. Trots att vi tycker att vi har allt vi behöver. Men det hade inte varit kärlekens väg. Kan vi ju läsa. Den väg
Det är inte den väg som Jesus vill att vi vandrar. Det är inte det han utmanar oss till. Om inte jag och min familj hade fått den där maten, då hade det inte blivit det här vittnesbördet för oss av hur fantastisk församlingen är. Eller hjälpt oss att hela. Den drivande kärleken blev istället i de människorna till handling. Som de inte krävde någon belöning för eller gengäld för. De enda som skryter om den idag, det är ju jag och min familj som fick ta emot det. Och vi är otroligt tacksamma för det. Och om vi inte kan ta emot eller ta oss an människor och möta dem på ett kärleksfullt sätt genom att söka skapa fred och frid, kan folk lätt vara illa eller komma i kläm i vår gemenskap. Och det vill vi ju inte. Låt oss istället underordna oss varandra, visa att vi älskar varann och vara saliga på det sätt som Jesus beskriver. Och det är ju en väldig nåd egentligen, att få vara det där ljuset och det där saltet och den lärjungen som söker gå den extra milen för andra människor. Jesus har valt oss. Han utmanar oss, absolut. Men han leder och visar oss vägen. Och han utrustar oss också med det vi behöver för att klara av det. Han visar oss människor. Han leder oss till människor. Och han leder oss och ger oss kraften och kärleken och modet. Och frimodigheten att göra det. Det behöver vi lita på. Annars tror jag att vi blir lite modlösa kanske och tänker att hjälp, nu hänger allt på oss. Men det tror jag inte. Utan det är Gud som vill leda och visa. Och det är i hans kraft han vill att vi ska gå. Så jag vill med det här som jag sa inledningsvis uppmuntra er att dels våga utmana er själva i ert lärjungaskap. Och dels vill jag peppa er och uppmuntra er att fortsätta vara församling tillsammans. Att fortsätta uppmuntra och lyfta varandra. Ja, Gud välsigne er. Vi kan be tillsammans. Och Jesus, tack för Vallhamra kyrkan. Tack för den här platsen, Herre. Tack att ditt ljus lyser här. Tack, Herre, för alla vi som är här, alla människor som söker sig hit och finns runt omkring. Jag ber att du ska få bli synlig. Att du ska få vara livet, att du ska få vara drivkraften. Att du ska få vara ledaren. Att du får vara i centrum, Herre. Och vi ber om frimodighet och mod att fortsätta vara församling. Att fortsätta frimodigt och följa dig, Herre. I Jesu namn. Amen.